har du för tips? Vad ska man tänka på i den här fasen? Du gör din upphandling, eller för att göra en framgångsrik upphandling så måste du ha en sund och äkta konkurrens. Och det får du bara genom att du skapar ett intresse från leverantören att lämna anbud i din upphandling. Försök att hålla dig kort. Less is more är en regel som gäller för de flesta upphandlingar. Utmana dig själv och försöka skriva förfrågningsunderlaget på 3, 4, 5 sidor. Och ta bort all onödig formalia som egentligen inte behövs. Det gör inte upphandlingen bättre, utan det gör att leverantörerna snarare drar öronen åt sig och tittar på andra affärer. Skapa intresse från leverantörerna genom att använda kanske lite okonventionella grepp i upphandlingsvärlden. Bifoga en bild, bifoga en film i form av en intervju med en verksamhetschef eller någonting annat som levande gör och får leverantörerna, anbudsgivarna, att verkligen förstå ditt riktiga behov.